Hej! Fredagen den 13 maj så samlas många som vill påverka framtiden. En av dem är Ahmed Bassisi som är chef över 2 miljoner maskar. Den vi har om verksamheten är producerar ekologiska gödsel från maskar. Vi tänker att sprida den metoden hela Sverige och Skandinavien. Det är vår planering är så. Bakom varje människa finns en möjliggörare. Han är pratsam, han är glad och han vet vad han gör. Berätta vad som fick dig, Ahmed, att bara gjort. Mitt efternamn är Bassisi. Bassisi på turkisk språk är trädgårdsmästare. Eftersom vi våra rötter som familj i bakgrunden 300 år sedan de har börjat med jordbruksjobb. Och ja, man kan kalla Ahmed trädgårdsmästare. Träffa Ahmed och många andra 13 maj vid högskolan i Gävle. Anmäl dig idag